Orden i kontraktet Lasse Berghagen skrev på innan sin död, inte ens familjen visste. Det stod i Lasse Berghagens topphemliga kontrakt. Under söndagen sänds en intervju med Lasse Berghagen som gjordes innan hans död, som ingen har sett. Ihop med Mark Levengood spelade han in programmet Sista ordet för Viaplay och TV3, med löftet att det inte ska sändas innan han gått bort. Nu är tiden sorgligt nog kommen. Men innan programmet spelades in fick Lasse Berghagen skriva på ett topphemligt kontrakt. Lasse Berghagen i sista intervju efter hans bortgång. Programkonceptet Sista ordet finns redan i Danmark och går ut på att en rad kända ansikten intervjuas i största hemlighet, med premissen att det sänds när de gått bort. Där får de en chans att säga sina sista farväl och reflektera över sitt liv. Det första avsnittet att sändas är det med Lasse Berghagen. Han träffade Mark Levengood i en tom studio och det var ytterst begränsat vilka som fick se programmet, eller veta om det, innan det sänds. Bara de som var nödvändiga för produktionen. Inte ens Lasse fick berätta för folk att han spelat in ett avsked. I programmet plockar Mark Levengood fram ett topphemligt kontrakt, som Lasse glatt skriver på. Det stod i kontraktet Lasse Berghagen signerade innan hans bortgång. Och vad det stod i kontraktet, det avslöjar Mark. I kontraktet står det då att du är medveten om att programmet går efter din bortgång. Det står också att allt det vi pratar om och allt det material från idag kommer att bevaras på Kungliga biblioteket för framtida forskning, eftersom jag tror att du är en av dem som jag tror att folk kommer att vara nyfikna på i framtiden, säger Mark. De enda som vet vad som sägs här är bara du och jag och vår producent och så småningom klipparen som klipper materialet, och detta för att garantera att allt som sägs här beläggs med tystnadsplikt fram tills att programmet går. Viaplays presschef Susanne Nylén bekräftar för Expressen att Lasse innan sin död berättade om programmet för sin hustru och döttrar, men att de kommer få se programmet när det sänds på TV. Avsnittet sänds på Viaplay klockan 15, eller på TV3 kiloliter 21.